Hej allihopa, välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. Yes, idag blir det, ska jag börja med en ny serie på min kanal. Yes, den ska då heta En dag på Kungsmarsskolan. Yes, så idag är det del 1. Yes, ja, nu är man på skolan, Kungsmarsskolan här. Ja, jag ska gå här, längs den här vägen här. Så är det. Yes, ja, idag är det fint väder, lite molnigt men det är lugnt. Yes. Så är det, ja. Ja, och snart fyller man år. Snart 19 år. Det är på torsdag jag fyller år. Ja, det är otroligt. Ja, det ska komma en födelsedagsvideo då. Yes. Det ska bli kul. Ja. Ja, det ska bli kul. Jag är lite nervös hemma, men det ska bli kul. Fylla 19. Yes. Nu man har varit 18 så länge nu, så ska det bli kul att byta ålder. Ja, så är det. Yes. Ja. Ja. Så är det. Gula maskrosor här. Så är det. Mm. Ja, de här fiskmåsarna igen. Ja, de har kommit och bosatt sig här på Kungsmarsskolan. Ja, det är otroligt på taken och överallt. Ja. Egentligen borde de vara vid haven, men som sagt, det blir ju inte något med det. Nej, det var länge sedan de var bara vid havet, nu är de typ överallt. Ja, jag gjorde en video när jag på Evertdal. Då var det många fiskmåsar som kom och jagade mig. Så är det. Yes. Så, ja, härligt. Jep. Mm. Kungsmarsskolan. Ja, så är det. Titta, fina löv, så är det gröna, det är vår nu, sommar i alla fall. Ja, eller i alla fall inte sommar än. Nej, så är det. Yes. Ja. Ja, jag går hitåt. I det här fina sommarvädret. Yes. Ja. Så är det. Mm-hmm. Det är skönt idag. Det är liksom runt 22-23 grader. Ja, och på min födelsedag så skulle det bli runt 21 grader. Jep, och soligt. Så det blir en bra födelsedag för mig. Först såg det lite dåligt ut, men nu ser det bättre ut soligt. Så det blir nog bra. Ja, så är det. Ja, men då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig ett mump så missar jag nästa video. Så kommer det fler. En dag på Kungsmarsskolan video. Yes, framöver. Yes. Men på torsdag är det en födelsedagsvideo som gäller. Yes. Ha det bra. Hej då.